Idag är det många som av ekonomiska eller sociala skäl har svårt att ta plats på den ordinarie bostadsmarknaden. Och att ändra på det, det är det viktigaste målet för den sociala bostadspolitiken. Bäst är då att bygga på den generella bostadspolitik som vi haft i många år. Den som syftar till att skapa förutsättningar för att alla ska kunna leva i goda bostäder. Men bostadspolitiken behöver renoveras. Rättvisa skattevillkor mellan upplåtelseformerna och tuffare konkurrens som pressar byggpriserna. Det skulle betyda väldigt mycket för många människor. Men det behövs också åtgärder som riktas mot enskilda hushåll. Ibland lyfts förslag om subventionerade socialbostäder för låginkomsttagare. Men det skulle bli dyrt för samhället och riskera att människor blir utpekade på ett negativt sätt. Högre bostadsbidrag är mycket bättre. För det ger människor möjlighet att själva välja bostad. Men den fråga jag vill skicka med till forskningen är: hur kan åtgärder som riktas till enskilda människor utformas så att de inte bidrar till stigmatisering utan till att människor stärks och får möjlighet att ta plats på den ordinarie bostadsmarknaden? I den bostadspolitiska debatten idag är det problematiskt att man sammanblandar betalningsvilja eller betalningsförmåga med ett bostadsbehov. En social bostadspolitik av idag behöver alltså primärt ställa sig två frågor. Vilka hushåll har inte möjlighet att tillträda de bostäder som genom vakanser eller nybyggnation görs tillgängliga på bostadsmarknaden? Och två, vilka hushåll har rätt till en bostad med ett starkt besittningsskydd? Vid framtagande av bostadspolitiska verktyg, både nya och vid förändring av gamla, behöver man relatera det till de här två frågorna. En väldigt viktig fråga, det tycker jag, är bostäder, hyresbostäder för ekonomiskt svaga grupper. Som det är nu, så för att skydda sig mot den ekonomiska risken så har bostadsföretagen, de har uthyrningspolicies där de ställer krav på inkomstnivåer och även typer av inkomster. Här kan stora bostadsägare ofta vara lite generösare, för de kan sprida risken. Och det finns även statliga hyresgarantier som man kan ansöka om. Och det vet jag att det är flera kommunala bostadsföretag i Stockholm som använder sig av. Dels så skulle jag vilja att man tittade på hur fungerar de här garantierna och vilka effekter leder de till. Sen är jag också intresserad av att titta på: finns det möjlighet att ha privata försäkringslösningar, framförallt då för små bostadsföretag, som skulle göra det enklare för dem att våga ta emot de här ekonomiskt svaga grupperna. Man ser att bland de hemlösa nu för tiden så är det mer ekonomiskt svaga grupper än de med missbruksproblem. Och vi har också en andel hemlösa som är våra äldre och våra pensionärer och som inte har några andra problem. Så att jag tycker att det här är en väldigt angelägen fråga. Jag leder ett forskningsprojekt om bostadsutmaningar i Öst- och Centraleuropa. Situationen där är ju ganska extrem genom den massprivatisering som skedde av bostadssektorn efter kommunismens fall och den närmast totala avsaknaden av offentligt ägda bostäder och hyresrätter. Men några slutsatser som är relevanta också för Sverige, det är betydelsen av ett diversifierat bostadsbestånd med god tillgång på hyresrätter och också att värna våra allmännyttiga bostadsföretag och inte införa marknadshyror som kommer att förstärka boendesegregationen. Och det är också viktigt med en nationell politisk ansvarstagande för bostadspolitiken och också att se bostadspolitiken som en del av den generella välfärdspolitiken.